människor, utan ni behöver komma tillbaka till Jesus. Det är bara Jesus som kan rädda er. Det är bara Jesus som kan förlåta er. Det är bara Jesus som kan frälsa er. Och jag vågar stå för det jag predikar. Halleluja, vi prisar dig Fader. Fader, vi lyfter upp våra händer och vi prisar dig, den levande Guden. Vi ber för Upplands Väsby. Vi ber Fader för den här kommunen. Vi ber för alla människor som går förbi oss. Vi ber för alla människor som skrattar åt oss. Som kanske tycker att vi är löjliga. Men vi vet att dessa människor behöver Jesus. Hej Fredrik, hej mamma. Halleluja, vi prisar dig underbara Gud. Vi tackar dig Fader för att du är en levande Gud. Du älskar alla människor. Du älskar svenskarna. Du älskar finnar. Du älskar alla möjliga människor. Du vill rädda människorna. Överallt på hela det här jordklotet predikas om Jesus. I Afrika, i Mellanöstern, i Libanon, i Syrien, i USA, i Latinamerika, i Ryssland, i Japan, i Kina. Det predikas samma namn, samma frälsare, Jesus Kristus. På hela den här jordklotet. Man predikar dag in och dag ut. Över 2000 år. Så ända sedan den heliga ande föll över lärjungarna på pingstdagen. Ända tills idag. Man predikar om Jesus. Vem är den här Jesus? Varför predikar man Jesus? Jo, för att Jesus är Guds son. Han har dött för dig. Han har dött för alla människor. Tagit människors synder på sig. Det är bara Jesus som kan förlåta dig. Det är bara Jesus som kan förändra och förvandla ditt liv. Kom till honom, var uppriktig mot dig själv. Vad kommer att hända dig när du dör? När du inte har tagit emot Jesus i ditt hjärta. Det är som en som hoppar ifrån ett flygplan utan ett fallskärm. Det är samma sak när du dör utan Jesus. Det är samma resultat som en människa hoppar ifrån ett flygplan utan fallskärm. Tro mig min vän. Han kommer att krossas. Jag vill inte stå här och predika dom och predika liksom helvetet. Men det finns himmel och det finns helvetet. Jesus säger, var och en som åkallar Herrens namn ska bli räddad. Ljuset har kommit till världen för att världen skulle bli räddad genom det ljuset, genom Jesus. Men människorna älskade mörkret mer än ljuset. Det är därför de avskyr ljuset. Om du är en uppriktig människa och du hatar mörkret och synden, så ska du ge det till känna till Jesus. Säg Jesus, jag vill leva ett rättfärdigt liv. Jag vill få förlåtelse för mina synder. Men du förnekar Jesus. Du vill inte ha med Jesus att göra. Varför? För du har mörker i ditt liv. Du har så mycket mörker i ditt liv. Och du kan inte dämpa ner dessa mörker med yoga eller meditation. Eller alkohol eller cigaretter. Utan det är bara Jesus. Jesus som kan rädda dig. Jesus är vägen, sanningen och livet. Väsbyborna, lyssna på oss. Lyssna på det här budskapet. Var inte så säker på det här budskapet kommer att vara tillgängligt för dig. En vacker dag så kommer allt det här att försvinna. Precis som på Noas tid. Människorna åt, människorna drack. Människorna gifte sig, människorna skilde sig. De brydde sig inte om Noa, men han fortsatte och byggde arken. Tills regnet föll över människorna. Och det forsade och det dränkte alla människor. Det är samma sak nu. Gud använder sådana enkla människor som mig och mina bröder och systrar. Vi står här i kylan och vi har gjort det hela vintern. Och vi predikar Jesus. Och du går bara förbi oss och bara suckar och tycker att du är fullkomlig. Att du behöver inte sådana galningar som oss. Men jag talar om det för dig. Att du behöver vända om. Du behöver mjuka upp ditt hjärta. Du behöver låta Gud mjuka ditt hjärta. Du har ett hårt hjärta, hårdare än cement. Och det är bara Jesus som kan mjuka upp ditt hjärta. Tro mig min vän. Religion kan inte rädda dig. Dina pengar kan inte rädda dig när du har cancer eller när du är sjuk. Titta på de här amerikanerna i Katarina, den här katastrofen som svepte över en hel stad. Va? Det hjälpte inte deras bilar eller deras hus eller deras pengar. Tsunami i Thailand, det finns många liknelser. Jag vill inte stå här och skrämma er, men ni behöver vända om. Människor här i Väsby behöver vända om. Människor över hela Sverige behöver vända om tillbaka till Jesus. Jesus är vägen, sanningen och livet.
Sverige och Skandinavien har byggt sina lagar på kristen etik en gång i tiden. Vi har flaggor över hela Skandinavien med kors. Och det vittnar om att vi har byggt våra lagar på kristen etik. Men vi har glidit bort ifrån den kristna tron. Vi har fallit ifrån den rättfärdiga läran om Jesus Kristus. Och nu bjuder man in allt möjligt, österländska läror och meditation och yoga och bygger det ena och det andra. Vi behöver Jesus. Vi behöver återuppliva pingstdagen när den heliga ande föll över lärjungarna. I Jesu namn, där den heliga ande som gav energi till människor och gav dem kraft så de började vittna om Jesus. Jajamensan. Namnet Jesus. Jesus sa, den som har öron, hör vad den heliga ande säger till församlingarna, till människor. Ni behöver Jesus, jag behövde Jesus. Jag kapitulerade till Jesus. Jesus kan förändra och förvandla ditt liv. Jesus vill hela dig. Du som går förbi här och har kanske örons snäckor på dig och lyssnar på musik och nonchalerar oss. Du behöver bli frälst. Du behöver Jesus. Se på vår värld, var den är på väg. Massa krig, massa elände. Halleluja, vi tackar dig underbara Gud. Jag tackar dig för Väsby. Jag tackar dig för alla dessa människor. Jag tackar dig Fader för varenda människa som kommer ut från Pressbyrån. Som har handlat månadskort eller dygnskort eller vad de har handlat i Jesu namn. På väg till stan och bara roa sig och slösa bort några timmar. Idag är det lördag, det är shabbat, det är vilodagen. Du är här för att vila dig, slappna av. Och din vila kan du infinna bara i Jesus Kristus. I Jesus Kristus kan du infinna den här shabbaten, vilan. Det hjälper inte att du går på museum och roar dig hit 2 timmar, går på McDonalds och försöker slösa bort tiden. Du behöver finna ro på insidan. Du behöver finna frid i invärtes, i ditt samvete. Du har dåligt samvete, du mår inte bra. Det är därför ni använder droger, det är därför ni röker, det är därför ni dricker alkohol, det är därför ni söker er till olika religioner. Men det är bara Jesus som kan rädda er. Bara Jesus, jag säger det högt och tydligt. Jesus, Jesus betyder jag räddar på hebreiska. Yeshua, Hamashiach, Yeshua al-Messiah. Det är bara Jesus som kan rädda. Det är bara Jesus som kan rädda dig. Yeshua al-Messiah qadir an yakhallasak. Yeshua Hamashiach, han kan frälsa dig. Han är frälsaren. Han är räddaren. Vi står här och predikar Jesus. Vi predikar varje dag. Men vi har chans bara att predika en gång i månaden på lördagar. Ta vara på den här chansen. Ta vara och läs Bibeln. Kom och prata med oss. Öppna ditt hjärta. Öppna ditt hjärta. Jesus älskar dig, vänner. Jesus älskar dig. Vacker dag så kommer du stå och ställas till svar framför honom. Vad har du till ditt försvar? Vad har du till ditt försvar? Min vän, jag pratar med dig. Vad har du till ditt försvar? Du behöver bli frälst. Halleluja.